или по форме. Ja, tändstickor. Har du? Ja. Varför säger du inget? Röker det eller? Nej, det låg i den här. Du filmar mig med fan. Okej, då vet vi. Där uppe över fjolballe. Sitter fast. Rätt åt henne. Och en mamma som jobbar med tändstickorna. Kämpa med tändstickorna. Men kan jag få låna dina tändstickor då? Nej, vi hämtar dig strax. Ja, titta, det brinner, det brinner. Oh, kolla, kolla, kolla. Det brinner! Ja, kolla, det brinner. Stoppa i det. Mission complete.